Hallå där och välkomna till en ny video. Idag ska vi försöka fixa smink som jag hatade vid första anblick. Och jag vill också säga att hata är väl ett jävligt starkt ord, eller jag hatar väldigt sällan en produkt. Men de här produkterna som är i den här lådan är av någon anledning inte en favorit och kommer inte att bli en favorit. Men jag ska ge dem en ärlig andra chans och vi ska försöka att, jag vet inte, fixa dem nu när vi har lite fler alternativ eller lite mer information till pusslet som gör att vi kanske kan jobba med dem bättre än vad vi har gjort. Ja, det är vad vi ska göra idag helt enkelt. Jag heter Margareta för er som inte vet det, och ni, många av er känner säkert igen mig från att ha öppnat massor av adventskalendrar. Men nu är vi tillbaka på regelbunden vanlig sminkcontent, och idag är det alltså dags. Vi ska alltså sminka oss. Och jag har en hel del saker här i som är lite kontroversiellt. Bland annat Kaja Cosmetics Front Row. Vi har också Kajas nya concealer. Jag har också lite andra saker från Natasha Denona. Jag har lite Charlotte Tilbury. Jag har också nya saker från H&M Beauty. Och mycket, mycket mer. Och jag tänker alltså att vi ska försöka att få de här produkterna att funka för torr hud. Okej, det är inget fel på min ögonskuggsbas, ska gudarna veta. Men det första vi ska göra, jag lägger bara på min ögonskuggsbas, det här är glasskads. Det första vi ska göra är att prata om någonting som jag trodde liksom, jag har bara testat en av dem. Jag ska snart förklara vad jag menar. Jag fuskar direkt på första produkten. Men vi ska såklart börja med ögonskuggsalternativet. Och jag trodde liksom att vi hade lämnat den här delen utav Anastasia Beverly Hills bakom oss. Men nu ska jag berätta för er att det har vi inte gjort. Och halva delen utav mig skriker fuck yeah 2016 makeup. Och andra delen utav mig är leave it all behind. Så jag ska inte sjunga för er, för jag kan inte ta så mycket som en ton, men it is what it is. Ögonskuggsbas på. Okej, så den första lite kontroversiella produkten är de här. Anastasia Beverly Hills har alltså släppt om sina två av sina mest sålda produkter någonsin, nämligen Modern Renaissance och Sultry, i ny format och 9-pans paletter istället för de avlånga sammetspaletterna. Och jag har använt och älskat Sultry. Den här går inte att köpa i original liksom förpackningen längre. Det här är enligt mig, alltså originalet är en utav världens, om inte världens bästa kalla palett. För den är perfekt balanserad mellan neutral och kall. Och är otroligt smickrande. Och jag använder den väldigt mycket. Ni vet att jag var ju, jag höll ju ett event med Nivea som ni kanske har sett. Antingen jag har både vloggat där, det finns här på kanalen. Eller sett det på YouTube. Det var så roligt, och då sminkade jag mig. Och då använde jag bland annat den här paletten och älskade. Den här tycker jag är, om det är inte samma formula som original Sultry, det spelar ingen roll vad de säger, det är inte samma formula. Och jag gillar den här bättre än originalet. Så hade den här kunnat vara sämre än originalet, hade jag kunnat ta med den här av den anledningen. Men de har ju då också släppt om Modern Renaissance. Och har ni hängt med här sedan tidernas begynnelse, så vet ni att Modern Renaissance från Anastasia Beverly Hills är min favoritpalett genom tiderna någonsin. Kanske efter Soft Glam från Anastasia Beverly Hills. Men den ser alltså ut så här då, den här nyformulerade, nyvampade varianten. Jag hade kunnat ta med min äldre variant givetvis. Men den här har fått otroligt mycket snack på stan om att den här inte är i närheten likadan som den tydliga formuleringen. Och då tänkte jag, jag slänger in den i den här lilla videon. Så vi fuskar direkt och ser om vi kan få nya Modern Renaissance att funka. Alltså jag älskar den här, för att den här brukar vara så himla varm och typ burrig, men det känns som att den rosa är bra tråkig och de varma skuggorna är bra nedmutade. Men oj vad, kolla vad pudrar med. Det är i och för sig originalet också, men jag nuddade dem knappt. Vi ska se om ni kan få någon fokus. Kolla här, jag nuddar knappt. Jag vet inte om ni ser ett skit, men vi ska se. Jag nuddar jättelite på de två rödbruna här nere där. Och så gör vi lite här. Okej, de här är inte så pigmenterade som de har varit. Jag vet inte. Du vet att de här, och när jag säger att det är så här lätt för mig att avgöra om det här är samma eller en annan, du vet så, då menar jag verkligen att jag tycker att det här är så enkelt. Alltså jag har alltså köpt, jag har säkert köpt 10 stycken av original Modern Renaissance genom mina dagar. Du vet, jag har inte bara använt den otroligt mycket själv, utan jag har sminkat andra människor, bröllop, brudar, party, i mängder med Modern Renaissance.
att ha en stor fluffig bara otroligt fin och uppbyggnadsbar dock. Men kolla bara vad mycket det har slagit upp alltså. Oh. Brukade verkligen den gamla göra det? Jag hoppar direkt in i vad jag tror är burnt orange eller? Ja. Burnt orange, det är ju typ den bästa crease-färgen i universum. Alltså det finns ingenting bättre än burnt orange. Den har så här, du vet, den är nästan lite kamel med mycket värme. Alltså färgen kamel med mycket, mycket värme. Och burnt orange är bara ljuvlig. Jag lägger den längs med hela min globskugga. Jag har ingen statistik på det, men jag skulle inte bli chockad om burnt orange är min mest använda, alltså slutanvända skugga genom tiderna. Den finns både som singelskugga och i paletter. Okej, de här skuggorna är definitivt fina, precis som de var i Sultry-paletten. Alltså den här är dödlig, men färgerna ser lite annorlunda. Jag tycker burnt orange är verkligen lik den gamla, men jag tycker att färgerna är lite annorlunda mot den OG-formulan. Vi ska verkligen se nu här, i den här så är det bara ett enda skimmer. Är det här Primavera eller? Ja, Primavera är. Och jag måste säga att Tempera här, nu ska vi se vilket håll det blir för er. Jo, där. Den är ju en satinskugga, så det är inte riktigt ett skimmer. Det är inte riktigt en matt skugga. Det här är en perfekt bröllopsskugga för alla som inte vill ha så mycket skimmer, men inte bara en matt look på sin bröllopsdag. Men den ser bra matt ut för att vara Tempera. I like that. Men jag kommer använda Primavera i alla fall på locket. Oj, oj. Den här är som en gammal guding. Jag vet faktiskt inte, även om jag hör mig själv hur negativ jag låter, eller? Men det är en jättefin palett, och om jag ska vara ärlig så är den ju väldigt, väldigt lik det vi är vana vid från Anastasia. Men de har definitivt formulerat om. Och jag vet inte, de kanske, jag ska bara ta den stora fluffen istället. De kanske också har sagt att de har gjort det. Men det är inte riktigt samma formula liksom som de stora, vilket jag tycker då att det är lite jobbigt att det heter. Okej, att den heter Modern Renaissance Mini Eyeshadow Palette, fair enough. Du vet att de, det är liksom en ny palett eller vad man ska säga. Men när skuggorna sånt heter precis samma sak, då förväntar jag mig att det ska vara precis samma skugga. Och det tycker inte jag att det är. Som sagt, det här är några av mina mest använda skuggor någonsin. Jag känner de här liksom the back of my hand. Du bara, jag gör det mörkare, lite mörkare. Ja, men jag känner verkligen de här skuggorna. I'm not feeling it. Men om jag hade testat de här ögonskuggorna och aldrig använt en Anastasia Beverly Hills palett innan, då hade jag älskat den, tror jag. Den här typen av ögonskuggslux passar också exakt alla. Det är bara mörkt på yttre delen av locket, skimmer på inre sidan som är ljusare, och en skugga rakt över globskuggan. Perfektion. Jag testade de här mascarorna i H&M Beauty-videon som jag nyligen gjorde. H&M Beauty har ju omformulerat allt sitt smink typ. Och, eller så, de har liksom gjort en liten rebrand, allt är rosa, rött, allt det här. Och det här är två av deras nya mascaror. Det är Volume Icon Lash och Forever Curler Lash. Och det är svårt då göra en mascara till någonting annat än vad den är. Det enda som egentligen kan ändra en mascara är om den torkar ut lite grann, så formulan inte blir lika rinnig. Det har de här inte hunnit göra än, för det är ju bara några veckor sedan. Eller kanske lite, men ja, it's not enough for me. Men H&M köpte från H&M 4 stycken mascaror. Så det tänker jag, jag tänker alltså remedia de här mascarorna med en tredje. Och det här är alltså deras Never Ending Lash Lengthening Mascara. Och det ska vi tillsammans testa idag. Och hoppas att vi gillar den här dag mer än de andra mascarorna. De andra mascarorna var absolut inte dåliga. Jag hatade dem inte, det är verkligen att ta i. Men jag gillade dem inte heller speciellt mycket. Så här ser mascaran ut. Och den heter alltså Never Ending Lash. Den har en väldigt, väldigt tunn, ska jag se här, väldigt, väldigt tunn silikonborste, som jag hoppas plockar upp fransarna bra. Men bara för att göra det lite mer intressant, så tar jag min fransböjare och böjer mina fransar. De är alltså böjda nu, och jag kommer ta den nya mascaran. Titta alltid ner i en liten spegel, så får ni inte så mycket i alla fall mascara på era lock. Ja, den här var ju definitivt mer krut i än de andra mascarorna. Okej, wow, det här var bara ändå ett tunt lager. Fuck yeah, H&M Beauty.
I like that. Ett tunt lager alltså. Okej, jag gillade verkligen den här mycket bättre för mina fransar än de två första som jag testade. Vi ska prata om nästa produktkategori, eller nästa två produktkategorier i två. Först och främst så ska vi prata om den väldigt omtalade och i mitt fall inte speciellt omtyckta Front Row Foundation från Kaja Cosmetics. Kan vi få Front Row att funka? Let's try it out. Ni vet ju att jag absolut älskar Dewy Drops. Jag har faktiskt köpt en helt ny här. Den kom i posten bara igår. Dewy Drops är en av mina favoritfoundations. Men när de släppte Front Row så var jag besviken. Men idag ska vi alltså få den här att funka. Och en produkt som inte funkar av samma anledning, eller vad man ska säga, är skinglasset ifrån Natasha Denona. Jag är lite osäker på hur första intrycket här på kanalen såg ut. Jag tror att det var allmänt ganska positivt. Det är därför också att första intryck kan vara ganska vilseledande och ärligt talat lite dåligt, eller vad man ska säga. För att det här verkligen endast, den här torkar ut min hud. Så att över dagen så ser jag så jävla fnöskig ut med den här. Även om jag använder en foundation som är väldigt fet och, ja men det funkar på min torra hud typ bättre. Och Kaja Cosmetics största problem är ju, alltså det är ju då en airbrush foundation, sicka är i den och så. Och det här ska vara typ en mer, inte matt foundation, men typ en lite mer semi-matt, och den ser bara torr och crusty ut. Och det första jag ska göra innan jag går in med de här produkterna är att återfukta ordentligt. Och för er som inte vet det, jag är torr, det har jag säkert sagt redan 7 gånger i den här videon. Jag är torr jag behöver återfukta ordentligt. Jag har redan gjort min hudvårdsrutin en gång idag, liksom på morgonen, med fullt allting. Men idag ska vi alltså preppa lite extra. Och de två hudvårdsprodukterna som jag det finns redan en recension på YouTube-kanalen. Men det här är Zero BS Beauty, som är TikTok-Frida och Hudfixans hudvårdsmärke. Och jag har gjort en full recension på dem. Och jag har precis spelat in dem, så därför så står de här, och det här är de jag har använt då. Och det här är då deras Dark Spots Eliminating Elixir, som också är väldigt återfuktande. Så jag kommer bara lägga på det ordentligt och låta det sjunka in bara lite grann. Och sen kommer jag direkt efter det, när den här har sjunkit in, eller bara lite grann så, så kommer jag gå in med deras Mix and Match Boosting Cream. Mix and Max förresten, Boosting Cream. Och den här är väldigt rik och återfuktande. Ingen av de här är tyvärr några favoriter, men de funkar bra för min hud. Vill ni se hela recensionen på dem, så finns de. Och ser ni, de pillar lite. Ser ni här att jag har, återigen ska jag bara visa mina bevis. De torkar liksom lite på huden och pillar lite, trots att jag inte har någonting liksom på huden nu, vilket jag inte gillar. Men, nu så ska jag smörja in ansiktet också, och sen testar vi produkterna. Så om det inte var helt självklart, återfukta alltså med de produkterna som ni verkligen vet funkar. Testa en ny foundation, använd er hudvårdsrutin, testa inte massa nytt under, utan ge den en ärlig chans. Och jag gillar verkligen den här Natasha Denona. Den heter ju alltså IG, jag vet inte, Gen Skin Glass säger jag i alla fall, Serum Primer. Och det är en primer, inte en hudvårdsprodukt, även om den har hudvårdande ingredienser. Och det ska vara en väldigt lystergivande produkt, och det är den. Man får också ett schysst lyster, ser ni? En schysst lyster. Jag vill också säga det, för er som gillar Nivea som jag, så luktar det här serumet, eller det här primern, som Niveas produkter. Eller, ja. Jo, det gör det. Som en hudlotion liksom. Och den här är superhärlig, och man får ett fantastiskt härligt lyster utav den, som ni ser på min hud nu. Men det är verkligen inte som en återfuktande typ dagkräm eller så. Så om ni använder den här, bara för att den heter serum, bli inte rädda, eller vad man ska säga, bli inte lurade av att det liksom är återfuktande och så. För att du behöver verkligen preppa ordentligt i botten, annars så funkar den inte. Och nu ska vi få ett vi ska se om det här funkar. Jag tog också på ett läppbalsam för att jag skulle återfukta dem lite grann, för de kändes torra. Nu kör vi då lite Front Row. Som sagt, serumet är nice, men det är en sminkprodukt. Ser det mer som en highlighter eller primande produkt, i det sättet att, att du får en skön lyster i huden. Men helt krasst, om jag inte kan få Front Row att funka när jag har återfuktat så här mycket och jag känner mig inte ens speciellt torr idag, då kan jag liksom inte få Front Row att funka. Och apropå Kaja Cosmetics, så vet ni att jag älskar Kaja. Jag redan använt lite där för den skiten, för jag har använt den till ögonskuggsbasen. Jag älskar Kajas Perfect Sponge.
Men de släppte den här, jag tror att det var samtidigt som Front Row. Och ni sa i den videon, det är visst samma svamp, det är inte samma svamp. Alltså ser ni, jag vet inte om jag kan visa det på något bra sätt, men om ni ser, jag trycker precis lika hårt. Alltså ser ni vad jag menar med att, jag vet inte ens om jag kan demonstrera. De känns inte likadana, de är inte likadana. Någon sa till mig att Kaja, någon sa till mig att Kaja har medgett att det inte är samma, att vi har fått tillbaka pengarna för det. Jag har inte fått det. Så jag har inte, ja, den är här. Och den här kan inte jag få funka. Jag hatar den här varianten på svamp. Den här däremot, Kajas typ original, ljuvlig, 10 utav 10. Superledsen att vi inte fick den i kalendern. Oj, förlåt för spoiler. Men vi fick inte den i kalendern i alla fall. Och jag hade gärna tagit en ny. I Front Row så har jag ett N. Jag har också lite utav 2 N. Jag kommer inte riktigt ihåg hur färgen såg ut då. Vi ska se. Nej, men jag tror att det här blir kanoners. Och vad jag föredrar med den här nu då är att man får jobba relativt fort. Så jag börjar med en foundationborste. Så här. Bara för att re ut den lite. Och den här svampen, eller den här borsten är helt ren, så den sjunker nog in, eller den tar nog lite produkt. Men eftersom jag vill jobba med den här fort, det har jag också märkt de gångerna jag har testat. För jag har givetvis testat den här fler gånger än bara på, i den videon. Men den här är verkligen, ja, man får jobba fort alltså. Och jag kan ju inte heller låta bli att jämföra den här foundationen mot Dewy Dropsen, som är på riktigt en av mina favoritprodukter. Inte bara från Kaja utan punkt. Jag älskar Dewy Dropsen på min hud. Jobba ut. Man, så här snabbt ska man inte behöva jobba. Men det är enda sättet att jag kan få den att se något sån här bra ut överhuvudtaget. Och sen bländar jag med svampen. Som givetvis är blöt. Alltid. För att få den mjuk och härlig. Och många frågar ibland varför. Jo, men de är gjorda för det liksom. Alltså en... originalet, alltså Beauty Blender, de har liksom tagit fram dem för att de ska vara blöta. Men vill du använda dem torra? Be my guest. Den ser bra och crusty ut, eller gör jag inte det? Alltså den ser helt okej ut. Men inte mer än helt okej. Hade, jag vet inte vad jag gjort här, jag stör mig på att jag har ett rivsår här, men... hade det här varit den enda foundation som jag hade, förstår du, och jag skulle göra en full bit, alltså då hade jag väl använt den. Men alltså, jag jämför allting med Kaja Cosmetics Dewy Drops. Så jag ska visa om ni inte har sett hur den ser ut. Oh, det här är ny då. Jag har köpt en ny 10V. Because it's spin out. Så här ser då Dewy Dropsen ut. Och det är en helt ljuvlig foundation. Du vet, den sitter så fint på min torra hud. Och jag förstår då kanske att Front Row inte ska passa min hud. Men jag tycker verkligen att marknadsföringen är så här, du vet, alla kan ha den, den är så fin. Julmust. Och jag håller helt enkelt inte med. Jag tycker inte att den är fin på mig. Är det för att jag är lite anti-matt? Kanske, ärligt talat. But I do not like it. Either way. Och jag tror inte att jag kommer come around till det heller. Jag har en vän som är betydligt oljigare än mig, som också älskar att testa smink. Så jag kanske ger dem här till henne, ärligt talat. Jag har försökt, jag har säkert använt dem. Det här är säkert omgång 8 eller 9. Men jag får den liksom inte att funka. Jag håller mig till Dewy Dropsen. Och tro mig, de använder jag dödligt mycket. 9 av 10 gånger när jag har sett en adventskalenderöppning med mig den här hösten, så har jag haft Kaja Cosmetics Dewy Drops. Because I am obsessed. Och den här svampen, bara bing bara bong, den ska jag slänga efter den här videon. Älskar, kan jag svarliga. Den här jäveln skulle vara en dupe på Charlotte Tilbury's contour wand i samma förpackning typ. Det är det inte. Det här är Tarte's Sculpt Tape. Jag testade den här för några veckor sedan, månad, I don't know, tiden. Här på min YouTube-kanal. Men då hade jag råkat sätta mitt ansikte. Och idag har jag inte satt mitt ansikte. Och Front Row är inte som Iconic, It's Iconic Foundation från Kaja som torkar ner helt. Utan den är fortfarande lite, lite kladdig ett tag till. Så det ska inte vara några konstigheter att blända krämprodukter uppe på den här. Så idag ska vi testa hur den ser ut, och jag vet redan vad jag tycker, men jag ska verkligen, verkligen försöka. Jag ska göra allt i min makt för att det ska bli bra. Och då börjar jag med, jag har redan massa produkter här för jag har råkat squeeza den för hårt. Och jag kommer göra i sektioner. Och jag kommer att jobba med en, vad heter det, borste först. Och sen så kommer jag att jobba med en svamp. Och vi ska se om vi kan få den här att se halfway decent. Jag tycker
inte att den är lika bra. Den är inte lika bra som Charlotte Tilbury's Contour Wand. Oh, ändå. Mycket mer lyster i huden nu ju. När jag har en innan, alltså när jag bara hade front row på mig. Den är absolut inte lika bra som Charlotte Tilbury's Contour Wand. Det är inte i närheten av en dupp. De här är också mycket mer, den här heter Cool Bronze. Den är mycket mer av en bronzer. Alltså färgen heter Cool Bronze. Det är fortfarande en skulpteringsprodukt. Men den är inte i närheten av lika tunn och fin som Charlotte Tilbury's. Och anledningen till varför Charlotte Tilbury's är så bra är att den går alldeles utmärkt uppe på puder och sånt också. Eller när jag har en matt foundation och så på mig. Den funkar mycket bra. Men den här ser väl ändå, jag kör lite också här på toppen utan näsan. Men jag har en ganska, ja jag vet inte, spelar ingen roll. Jag vill bara ha lite mer shape på min näsa. Så att den passar in så att det inte är ett stort vitt hål. Och sen när jag känner att jag ändå har bländat in den typ klart, då går jag över med svampen. Men ser det ingen direkt fläckighet eller? Jag tror definitivt att det här är en typ av produkt som måste jobba i sektioner. Du kan inte göra som Charlotte Tilbury. Dot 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 dot. Går inte. Du måste jobba i sektioner. Och jag tycker verkligen att det här är en produkt som jag kan få funka, men jag tycker att det blir lite mycket jobb. Det finns alldeles för mycket bra, eller det finns alldeles för mycket utmärkta flytande produkter på marknaden idag. Ska du släppa en krämprodukt relativt sent i gamet så här, då måste det vara någonting extremt extremt billigt som nästan är lika bra som de dyra produkterna, eller vara mycket bätt än de dyra produkterna. Och Tarte checkar liksom inte av dem boxarna, någon av dem. Så jag kan helt enkelt inte riktigt gå med på hela grejen att den här är en dupe som alla vill kalla det. Det här är inte för mig en dupe på Charlotte Tilbury's Contour Wand. Skål, julmust. Med det sagt så ser väl basen ännu bättre ut nu tycker jag, när Front Row Foundationen har fått en härlig återfuktande liksom grej på sig. Ser ni, jag har jävla fin lyster på kinden tycker jag. Men this one, not so much. Jag är inte här för att roasta H&M Beauty. Jag tycker att H&M Beautys nylansering eller rebranding var riktigt bra. Men en sak som inte jag testade i min video, för att stickorna hade inte kommit till butik när jag köpte allting. För jag köpte grejer så fan för 4-5 tusen spänn. Men inte krämsticken. Och nu har jag 4 stycken färger. Och jag testade dem i en Instagram och TikTok och så nyligen. De här har, och jag ska se först om jag kan försöka demonstrera dem. Ni ser dem i den TikToken. Jag kanske har lagt upp den här på mina shorts på YouTube också. Men jag har en här. Ser ni att det är som en liten hinna uppe på rougen? Det är alltså en, ja men det är en liten hinna. Och om jag gör så här, jag har gjort det med några av de andra, och liksom värmer upp den här, så får jag liksom bort lite mer utav hinnan. Men den krämig, blir också väldigt krämig och härlig på huden. Men samma sak gäller här. Här klarar ju då här checkar ju då H&M Beauty av en annan låda att de här är kanske inte bäst på marknaden, men de är billiga. De kostar 99 eller 129. Jag tror att det är 99 kronor, vilket gör att de liksom kommer under radarn mycket mycket bättre. Och jag har testat lite olika, borsta och allting. Men idag så ska jag testa fingrarna. Eftersom jag har gjort så här, det här är för övrigt färgen Coral Craving. Eftersom färgen, jag ska göra så här till och med, värma upp det ordentligt. Eftersom färgen blir så fin på mina fingrar när jag värmer upp den, så ska jag se vad som händer om jag verkligen pressar in det i huden. Jag tänker att det kommer bli ett finare resultat. Jag har fått helt OK resultat utav borste, jag har fått ett helt OK resultat utav svamp, men inte mer än det. Alltså basen är, ja, mycket bättre. Det här är verkligen en produkt som behöver nu att värmas in i basen liksom, förstår ni? Och sen kan man alltid gå över med en svamp, ni vet, i slutet för att verkligen mjuka till kanterna, men för att pressa ner i sin foundation och så. Mycket finare. Jag måste titta. Jag har inte lagt någon concealer än, så det ska vi snart göra. Nu vill jag bara lägga alla produkter runt om ansiktet innan foundationen torkar. Vad säger ni? Den har ändå smält in jävligt fint, eller? Det måste jag ändå säga att jag tycker att den har gjort. Ja, men jag vet inte. Ni ser, den är ändå lite fläckig.
jag vet inte, alltså mycket andra saker ifrån H&M Beauty-släppet var bättre än de här, och jag hade jävligt höga förväntningar på de här, men jag vet inte. Jag tänker att jag hade gillat de här bättre om jag hade varit en människa som inte använde foundation, utan la direkt på huden, men nu är ju inte jag en sån människa. Så jag vet inte. Jag vill gärna höra vad ni tycker här nedanför. Och glöm inte bort att kika in shorten eller reelen eller tiktoken eller vad ni nu föredrar att titta. Vi ska också prata om det här. Det här är ju också Kaja Cosmetics, och det här är då Kaja Cosmetics concealer som de släppte samtidigt som Front Row, tror jag. Och det här är alltså deras, vad fan är namnet på de här? Det är alltså inte It's Iconic concealer. Jag kommer inte ens ihåg vad de här heter. Men gud, vad heter de här? Jag gillar inte att få hjärnsläpp så här. Ni vet ju att jag är ett lexikon. Skitsamma. Jag har två stycken. Den mörkare är bättre för mig. Den heter 2N. 1N är väldigt, väldigt ljus. Och den här concealern tog jag med i den här videon för att jag tyckte att den är mycket bättre än It's Iconic concealern som de hade tidigare, eller som de fortfarande har. Den är alldeles matt. Jag fattar inte den är snygg på någon. Jag gör inte det. Jag tycker bättre om den nu än när den släpptes. Men jag tycker fortfarande inte om den. Med det sagt så har jag tyckt att den här var helt okej. Den här var faktiskt till och med ganska bra. Men jag har hittat ett sätt som jag vill dela med mig av hur jag gillar att använda den. För det första så drar jag av majoriteten av produkten. Det här är en ganska pigmenterad concealer. Så om ni bara ska täcka någonting under ögat så behöver ni väldigt, väldigt lite produkt. Sen har jag gillat, och ni vet att jag är en svamp kind of girl, men jag har gillat den med borste. Just det här är en snedskuren pensel ifrån Flair. Det är deras angled highlighter. De har också en angled concealer som jag egentligen har, men den är nog i tvätten. Alltså tvätthögen med borstar. Men den här är superfin. Och den här concealer, för det första, ser ni hur mycket täckning den här har. Jag ska givetvis sen gå över med en svamp. Det gör jag alltid. Men den här är så himla fin som med borste. Alltså jag är en svamp girl. Jag definierar nästan alltid alla släpp efter hur bra de är med svamp, både foundation, primer, bronzer, blush, highlighter. Men den här concealern är en borstconcealer. Ingen kan övertala mig till något annat. Jag tar sen svampen. Och vad gör svampen? Varför använder jag ändå svampen? Jo, svampen suger fortfarande åt överbliven produkt som jag inte vill ha på ansiktet. Men nu ska ni få se skillnaden. Jag ska komma lite när up close. Jag hoppas att ni ser. För det första så är den så högtäckande. Och med då den här, jag bara blanda ihop den lite med blushet. Jag tog ändå lite mycket produkt, jag skulle ha tagit lite mindre. Men jag ska ändå ha lite ögonskugga under ögat sen så det löser sig. Den här concealern är extremt högtäckande tycker jag, vilket många gillar, mig själv inkluderad. Men den är så mycket finare med en borste, och det är mitt bästa tips för att faktiskt få den här concealern att funka. För att jag vet att ni var många som var som mig, den här är okej, jag kan säkert använda upp den, men det är inte en ny favorit. Den här concealern med en borste tycker jag mycket mer om än den här concealern med en svamp direkt. Innan jag sätter med puder så tänker jag gå in med en setting spray. Och den här setting sprayen testade jag för ett tag sedan. Jag testade den, tyckte den var helt okej, inget speciellt. Men sen så fastnade den här, alltså misten. Nu har den nästan gjort lite likadant. Och det spelar ingen roll hur mycket jag rengjorde den. Så jag var faktiskt inne på Kicks. Just det, för jag gjorde det här i Kalmar. Jag var faktiskt inne på Kicks och gnällde över det, för den var nästan full. De kunde känna att den var nästan full. Plus att jag kände damerna här relativt bra, i alla fall det som jag fick hjälp av. Fick en ny, och den här har jag använt mycket mer nu och tycker väldigt mycket bättre om. Mitt bästa tips är att alltid, jag vet att det är lite slösigt, men innan ni sprutar på ansiktet, att ni dubbelkollar så att den inte har kloggat igen. För att jag tror att den här sprayen har en tendens att göra det. Och sen vill jag faktiskt, vanligtvis brukar jag vilja dränka ansiktet. Jag tycker inte att det här är en sån typ av setting spray. Jag tror att det är därför som jag inte har älskat den. Utan det gör är att jag håller ganska långt bort. Det ska man egentligen göra med de flesta setting sprays, men jag brukar vilja dränka mig. Och sen gör jag, åh, nu blev det lite, ja, kanske ungefär tre, den första räknas inte för den kom bara i mitt hår. Tre stycken sprut tycker jag räcker, that's what she said, men tre stycken setting spray sprut med den här är mer än tillräckligt. Om man tar mer då blir det nästan som en hinna på huden som gör att sminket smälter lite. Så med den här så är det definitivt less is more. Och jag tycker att den här är bra. Den är också, det kan nog göra med att den är alkoholfri. För den har som ett litet, jag vet inte, den har som en liten, nu på handen liksom när jag, om jag gör så här på min hand,
så att jag får ganska mycket vätska. Och sen så låter jag den här liksom torka här. Då blir det som en kladdig typ liten yta här. Och det är ju obviously det som får sminket att sugas fast. Men tar man då för mycket, då blir det lite så här istället. Så att less is more är definitivt nyckeln med Smashbox Photo Finish Endurance Breathable Setting Spray. Det nya setting sprayet är från Charlotte Tilbury. Det här är deras Air. Alltså den heter bara Air Brush Brightening Flawless Micro Powder. Är inte bättre än sin syrra Hollywood Flawless Finish. Det är ju ett av de bästa pudrarna som någonsin har beskådat, så jag tycker inte att det här är lika bra. Varför då? Det genomskinligt är translucent. Återigen här, ni vet att jag älskar att använda en puff, jag gör det jämnt. Det går inte med den här. Till och med på mig som är blek, blek, blek. Jag är liksom pale ass bitch. Och ni skulle kunna lämna mig ute i snön och aldrig hitta mig igen liksom. Då ser jag, alltså jag tar jag en puff och gör så här liksom, ni vet, som jag alltid gör. Alltså jag kan typ demonstrera. Då brukar jag göra så här en gång så att jag okej, det var inte så mycket. Säg då att jag drar, så brukar det bli. Så, och sen gör jag liksom så här, förstår ni, på ansiktet. Då blir jag liksom white AF på att det går inte. Finishen är fin. Finishen är fin och så. Det är inte det som är problemet, men jag föredrar 100% sin färgade kompis. Gud, det lät ju bra i och för sig, men inte som jag menar. Jag menar alltså det går bra nu. Jag är trött. Nej, men du vet, den som är pudret som är färgat, det föredrar jag. Det färgade pudret ifrån Charlotte Tilbury föredrar jag 10 utav 10 gånger. Trots att det här är helt okej. Jag använder inte det här speciellt ofta. Det är liksom inte för mig. Det är inte ett dåligt puder, jag ser inte torr och crusty ut, men jag vet inte, det ljusar inte upp, jag ser bara ut som ett spöke. Om ni förstår vad jag menar. En produkt som jag ser att folk bara dundrar på vad jag tycker är fel sätt, alltså enligt vad jag tycker är snyggt, och det är ju obviously väldigt, väldigt varierat vad du gillar, så använder man Makeup by Mario's highlighter fel. Det här är deras Master Crystal Reflector Highlighter. Och det här är då en sån här highlighter, ni vet, som inte har en färgad bas, utan den har bara massa skimmer i sig. Och den här, det är ett glitterkornigt highlighter. Det tar jag ofta på en sån här, slår av, och sen lägger jag det liksom, jag lägger en så, och sen drar jag liksom ut det över kinden, så att man bara ser glittrig ut, eller vad man ska säga. Jag gillar den looken med den här. När man har den här superstarka, ni vet, highlighterranden med den här, så ser det bara ut som att någon har tappat ett glitterkorn eller glittergrej på ansiktet. Och det är inte på ett bra sätt. Jag har den här i färgen citrin. Jag tror att jag egentligen skulle liksom trivas ännu bättre i en annan färg av den här, men jag skulle vilja titta på det i butik innan jag bestämmer mig. Men jag tycker ju att den här är så fin. Jag älskar den här, gud vad mycket det blev här uppe. Jag tar en helt ren pensel bara och ser om jag kan blända ut lite grön. Nu gillar jag highlighter, så det gör väl ingenting. Men jag gillar den här, ni vet, all over lyster grejen snarare än den här så. Med det sagt, you do you boo. Jag tycker att den här är så trevlig, men den här, det här kan ju också vara en av de värsta produkterna tycker jag, om man inte använder den rätt. Och vad som är rätt kan ju bara du och jag avgöra. Och jag hade ingenting till läpparna, så där tänker jag att vi wrappar upp den här videon. Det här är alltså mitt försök på att försöka fixa till en del av de produkterna som jag faktiskt hatar, tycker inte om. Jag hatar ett starkt ord. Det finns en del produkter här i, jag tror att jag har varit ganska tydlig, som jag inte kommer att ha kvar överhuvudtaget. Kajasvampen, alltså ärligt talat, det känns som att jag är done med Front Row. Om det är någon av mina vänner som vill ha Charlotte Tilbury pudret, så feel free när de är här nästa gång och sminka sig. Men det finns också en del produkter som jag absolut har ändrat min åsikt om och inte alls tycker lika illa om som jag gjort tidigare. Bland annat concealern ifrån Kaja. Jag tycker ändå att blushet, highlighten, bronsen, att allt sånt ser bra. Men jag vill såklart jättegärna höra era tankar om de här produkterna. Är det bara jag som har haft problem? Har ni testat dem? Gillar ni dem? Jag vill höra alla tankar här nedanför. Tack för att ni kikade på dagens video. Alla produkter är givetvis länkade här nedanför precis som vanligt. Om ni är sugna på att handla någonting, så blir jag alltid lika glad om ni går via mina reklamlänkar som finns under alla YouTube-videor. Tack för att ni kikade idag. Syns vi igen i min nästa video. Mua!